Hämta kon. Det var ganska roligt faktiskt. Målbrott när du är 60. Det är väl märkligt, va? Ja. Konstiga killar. Hur mår du idag? Jag mår asbra, för idag ska vi fota! Jag passar i marinblått, tror jag. Kanske glitter om man har tur? Helst inte. Härligt med nya bilder. Och vi har ju ett nytt namn för i år. Tvärdrag! Det har varit drag i politiken. Det har varit dragigt, blåsmässigt. Det har ju dratt på alla håll och kanter, inte minst i den spanska fotbollen. Ja, det vet vi. Det har varit drag i den svenska fotbollen. Så välkomna till Tvärdrag 2024! Om vi utgår från detta, fast vi vrider, vrider lite grann. Ursäkta Tom, ja. Du har inte sminkat dig, va? Nej, jag har inte sminkat mig. Vi ses väl i vinter!